Psalm 119, var hälsad sköna morgonstund, är en julottesalm med text av Johan Olof Wallin. Och den var bland de sista som togs med i 1819 års psalmbok, och den diktades samma år. Den blev snabbt en hit och började ersätta äldre psalmer som Var Krist trogen fröjde sig och Den signade dag som obligatorisk på julottan. Allra oftast sjungs den stående som inledning. Musiken är av Philipp Nicolai i Tyskland ungefär år 1597, och den publicerades i Freudenspiegel des ewigen Lebens, det eviga livets glädjespegel. Och just denna melodi finns i 6 olika psalmer i den nuvarande psalmboken och har kallats koralernas drottning.